Concede känns ju lite som att komma hem. Superfina kontor, supertrevliga människor. Jag tycker att gemenskapen och kollegorna här är så otroligt bra. Ja, men första gången jag gick in på kontoret så var det verkligen bara wow, det var verkligen något helt unikt. Jag tycker att det som verkligen är grädden på moset i våra lokaler är ju dels den innergården vi har som vi också har skapat upp som lite rekreationsområde. Det blir modernt och fräscht, men vi samtidigt håller kvar de gamla strukturerna, gamla väggarna, och det blir en väldigt snygg kontrast i det. Att vi har roligt och bra tipsel ger ett bra engagemang och en bra motivation för att göra bra saker. Ett bra kontor börjar ju någonstans med glada kollegor som har kul tillsammans och som känner sig hemma och uppskattar när de är på jobbet. Det känns bra att tänka framtid med Concede. Det kommer komma in fler spännande projekt. Och självklart att vi kommer växa och bli fler kollegor. Ja, det ska bli kul med en framtid med Concede här i Kalmar.